God morgon. God morgon. Du är sen. Jag försov mig, jag är ledsen. Ja, nu förlåt, igen. Ledsen. Har det varit lugnt? Nej, det kan jag säga att det har det inte varit. Han har jagat mig igen, det är fjärde natten, spöket har varit här. Oj du. Jag sprang inte i korridoren där nere, fram och tillbaka hela natten. Jag försökte ta det lugnt, men han har jagat mig hela tiden. Ge mig nycklarna och gå hem och lägg dig. Ja. Så. Lycka till nu. Tack ska du ha. Vill du någonting? Jag ska måla av en tavla. Vet om det finns ett rum där man kan måla av tavlor? Där borta, en trappa upp. Och sal 11. Okej, tack så mycket. Varsågod. Till ett annat rum. Va? Varför då? Snälla, gör det bara. Chefen, jag ska kolla vad det är. Från rum 11. Hallå chefen. Taket rasat in i rum nummer 11. Ring ambulans. Jag tror att det är en liten flicka som är skadad här. Ja, en flicka måste vara död. Inte död. Ah, du lever. Det var en man som kom och sa att jag skulle byta rum. Han var jätteledsen. Han sa att jag skulle komma och byta rum, att jag inte fick vara kvar här. Okej. Hallå. Tack för att du räddade mitt liv. Tack.